Hej, välkommen till mitt kök. Idag ska jag visa er hur jag gör champignonsås. Här är mina champinjoner. De ska skäras så här. Jag lägger på sidan. Okej. Vi behöver två lök. De ska skäras. Så. Börja med såsen. Behöver smör. Vi ska fräsa så här. Vi ska bli nytten. Kappen blir mjuk. Så. Ja. Jag har fräst i champinjoner med lök och smör i 15 minuter. Så det ser ut. Ganska fin. Så, nu är det dags för kryddning. Här är mina kryddor. Jag hade timjan torkat, rosmarin torkat. Jag har provansalkrydda. Här är mina kryddor. Här är dem. Jag har pepparmix här. Olika sorts peppar. Jag får smak och färg. Jag har kycklingbuljong. Kom så lite här. Vi ska pressa allt ihop här. En stund till. Så. Nu har jag fräst mina champinjoner. Vi fick 15 minuter som jag lagt. Här är resultatet. Nu är det dags för det. Biskrädda. Jag har här kalorit. Ska få lite färg i min sås. Titta i taket här. Ska blanda. Ser ni? Det är lite mörkare. Brunt. Sen jag har majsena. Jag ska göra min sås lite tjockare. Den är för lös. Lingon. Det blir min sås. Krämig. Jag är nöjd. Så. Ska provsmaka.
väldigt, väldigt god. Lite bara majsena. Så. Det ska koka nu min sås. I 5 minuter till. Det rör då och då. Sen är klar. Till champignonsås ska jag göra rosmarin marinerat kornbröst. Det ska stekas nu. Stek runt. Halva. Här är mina kryddor. Timjan, rosmarin, provençalkrydda och salt. Jag saltar först. Rosmarin. Det är dags att vända på min kalkon, rätt. Och det drar ut. Och så där. Salt och peppra. Allt bra som är där. Sen det ska in i ugnen. Och en halv timme, 175 grader. Nu tog jag bort min kalkonbröd. Här är olja som jag stekt i kalkon. Jag ska äta fång till min champignonsås. Vatten. Ja, jag ska steka till det här. Jag ska hälla in allt det här i min sås. Koka min sås. Här är min fond som jag gjort. Det blir ännu godare min sås. Nu kan jag säga att jag har världens godaste sås med den här fonden. Det är lite. Nu min champignonsås är klar. Helt och hållet. Nu är allt klart här. Ska här är min kalkonbröst. Sådär. Potatser. Rostekt potatser har gjort. Kalkon. Sådär. Och min kalkon bröst. Så. Och min champignonsås. Där är den. Där. Och på slutet ska jag gelé. Där. Och lite persilja. Prova hemma. Jag hoppas ni gillar min rätt idag. Bon appétit.